Makten och lögnen heter den här memoarboken, 700 sidor. Varför har du valt den titeln? Därför att den handlar väldigt mycket om makten. Vem har makten över samtalet, över offentligheten, över yttrandefriheten? Och hur kommer det sig att makthavare så ofta ljuger eller undanhåller sanningen eller ger en bild av verkligheten som är präglad av särintresset? Personer som kör större båtar som kan vara farliga för andra har ju alla hittills insett att man, det är rimligt att vara nykter. Nu är det ett krav på att vara nykter. Hur kommer det sig att makthavare ljuger? Ja, därför att de i första hand är förklaringen naturligtvis att de företräder ett särintresse. Deras roll är att gynna det egna partiet, den egna frågan och de egna väljarmassorna. Deras syfte är ju inte till exempel ert eller mitt att söka den så kallade sanningen, att sträva efter att beskriva och förklara verkligheten, utan makthavarna vill förändra verkligheten. Men dessa lögner alltså som politikerna nu har tröskat hela tiden, man kan ju tycka att eftersom de är vederlagda hela tiden och de själva måste vara medvetna om det är lögner, så undrar man varför håller de på ändå? Och när man nu ser att